Hej! Välkommen igen. Vi ska gå igenom uppdelning i faktorer. Om du vill hänga med så finns det i sidan 56 till 58. Du kan börja med 56 då. Ja, när vi pratar om faktorer, då pratar vi om multiplikation. Till exempel, vi har 6 där. Då är det 6 multiplicerat med 1. Det är ju en faktor. Och sen 2 multiplicerat med 3. Det är också faktorer. Produkten. Alla tal är produkter av två faktorer. Antingen sig själv och ett eller något annat. Okay? Så om jag har 12 här, då har jag 12 gånger 1 med sig själv och ett eller något annat som jag sa 6 gånger 2. 4 multiplicerar med 3. Eller 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3. Okej? Okay. Men om till exempel vi har ju 6 och 18. 18. Och sen tittar vi på 6 multiplicerar med 1 då. Och sen 18 är ju 6 multiplicerar med 3. Ser du att de har gemensamma? Det är den som vi är intresserade av i det här avsnittet då. Att vi ska leta efter gemensamma faktorer. Ska vi titta på några exempel som du har i din bok? Till exempel 12x plus 18y. Som sagt, det här är ju 6 multiplicerat med 2 multiplicerat med x heter den. Och den här är ju 6 multiplicerat med 3 multiplicerat med y. Så har de gemensam faktor som är 6. Vad ska man göra med den? Så då skriver man 6 där och sen sätter man i en parentes. Den som är kvar i parentesen är de som vi har de är inte så gemensam faktor. Så gemensam faktor ska skriva utanför parentesen. De som är kvar skriver vi inne i parentesen. Så vi har 2x och därmed 3y. Varför det? Därför om vi ska multiplicera den så får vi den. Och om vi multiplicerar 6 med 3y så får vi 18, oj, 18y. Okej? Så, faktorer, produktfaktorer, de är motsatta av varandra om man säger så. Okej? Den här är ju 3x, så har vi 3 multiplicerat med x. Och den här, 3 multiplicerar med 2, så ser du att gemensam faktor är ju 3. Så gemensam faktor är 3 utanför parentesen. Den som är kvar är ju x plus 2. Okay. Vi fortsätter. Här har vi x upphöjt till 2 minus 7x. Den här är ju x multiplicerar med x. Och den här är ju 7 multiplicerar med x. Så gemensamt är ju x. Då skriver vi x utanför parentesen och då har vi x subtraherar med 7. Det är inte så svårt va? Så 10y är ju 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med y. Och 5 är ju faktorer på den är 5 multiplicerat med 1. Som jag har sagt innan med 6. 6 gånger 1 med 12. 12 gånger 1. Det är samma här också. Så gemensam faktor är ju 5, så 5 skriver utanför parentesen och den som är kvar är 2y plus 1. Vi har mer här, så har vi 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med y, det är ju 15. Så här är det 3 multiplicerat med 1. Och gemensam faktor som du ser här är ju 3. Så har vi 3 utanför parentesen, så har vi 5y minus 1. Och den här har vi 4 multiplicerat med x. Och den här är ju 4 multiplicerat med 2. Och den här, vad är det då? 5 multiplicerat med 2y. Och det går inte med 4 som jag har tänkt. Det måste vara, den här är ju 2 gånger 2. Så gemensam faktor är ju 2.
som du ser där. Den ska gå ut utanför parentes. Den som är kvar i första är ju 2x. Den andra är ju 4. Och den tredje är ju 5y. Och den här nu då. Den här är ju 5 multiplicerat med x. Och den här är med 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med x multiplicerat med x. Så ser du att gemensam faktor är ju, jag ska skriva gånger 1 där också. Därför att 5 gånger 1 är ju 5. Så har jag 5 där. Jag har 5 där också. Jag har x. Jag har x också där. Så min gemensam faktor är 5x. Så den som är kvar är ju 1. Subtraherar med 2x. Och här, det hittar vi ingen gemensam faktor, så vi kan inte göra mycket åt det. Vi gör ingenting åt det. Så om du känner dig redo, så går du till sidan 58. Och då gör du 12, 20, nej, 58, nej. Går du till först 56, 12, 26 till 12, 31. Och sen går du till 58, 12, 32 till 12, 32 till 12.41. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.